Jag är jättenöjd att det är en bra lokal. Jag är nästan färdig med allting man ska säga. Och jag är supernöjd just nu. Morgon ska jag intervjua och ska säga. Nu ska jag in på här Angered och fixa mitt hår för morgondagen och få lite tips från Teja hur jag ska sminka mig. Jag är jättetaggad för att intervjua och ska säga. Det känns superbra och jag har verkligen allt under kontroll. Hej. Idag ska hon få lite ljusare slingor till våren och lite nya löshår och en keratinbehandling. Brazilian blowout som är jättestort i USA. Så där Nelly, dags att fixa håret då. Mm. Mm. Det blir grymt. Ljusare eller mörkare? Jag tror jag kör lite ljusare den här gången. Då kör vi på det på en gång. Jag gillar det. Det är din tur nu då. Vi har blandat två olika blonda nyanser här. En lite varmare och guldigare. Och en lite neutral blond. Och sen ska vi lägga lite färg mellan på botten. Göra lite Brazilian. Och sitta i mer löshår. Det är ju faktiskt bara en vanlig flicka, Nelly, som råkar ha skrivit ner mycket och det gillar folk att läsa och följa. Eftersom hon är duktig på ridsport och det är andra saker. Och nu så tycker jag extra mycket om henne för att hon talar mot nätmobbning. För mobbning är det värsta. Hur populär man än är när någon ser något dåligt så tar man åt sig. Det är verkligen så vi är som människor. Vi är flockdjur och alla ska vara omtyckta. Och när jag ser en ensam pojke ibland, det står och spelar fotboll, alla andra, så gör det ont liksom. Man vet känslan. Du skriver typ att du är en helt vanlig tjej och att du ibland också är ensam. Alltså att du inte alltid är med folk. Jag har en dikt till dig. Vem har skrivit den? Den är skriven av mig och min dotter igår kväll sent. Men kan du inte läsa den? Absolut. Nätmobbare. Jag är en helt vanlig tjej som vill köra min grej. Så glad att många gillar detta. Inte perfekt men försöker göra det rätta. Vill dela med mig och berätta. Trodde aldrig att någon skulle hata, ringa, skriva, hota och tjata. Jag är en helt vanlig flicka. Vill inte göra någon sticka. Låt mig bara få göra min grej så förlåter jag genast dig. Fin. Svårt alls. Det var bara att tänka på hur fin du är. Nej, gullig. Och du är så ung och duktig. Och du är våran idol också. Mm. Vi är jättestolta att ha dig här. Alltså dikten handlar mest om att jag försöker vara en vanlig tjej som vill typ ge cred till andra tjejer. Så låt mig vara och inte nätmobba mig för att jag vill bara göra någonting bra av det. Något sånt vill de få ut av det. Och jag tycker det var jättegulligt. Det är bra att prata om det. Vi är ju inte djur, vi är människor. Får hjälpas åt. Tycker du var här i Angered? Nej, jag brukar inte vara det. Men jag tycker inget fel på att vara här. Angered tycker jag är ett tufft ställe. Jag vet att mycket skriver och pratar om Angered. Att det är en jävla farlig ort. Men jag har inga problem alls att vara här. Men sen kanske att jag ska rekommendera att kunna vara här själv på kvällen. Absolut inte. Men det är gött folk. Har du med dig skottsäker väst och pass? Och... Jag frågar om du har det. Ja. Men hur är det att bo så här i den typen av förort liksom? Alltså det är så häftigt. Vi har haft salong i stan också. Så, men det är helt annat här lite med lite Angeredsbo kan man säga. Att alla är liksom ett här. Och alla har en egen stil. Man, för att passa in så ska man sticka ut. Man behöver inte ha vita jeans för att alla har det. Alla vloggar. Jag brukar ju säga att det finns inte invandrare och svenskar i Angered. Det finns bara Angeredsbor. Alla är stökta i samma form tycker jag. Det är en jättehärlig stämning. Man går runt och hälsar på 10 olika språk innan man kommer in på jobbet. Och jag brukade själv skoja innan jag bodde i Angered att vad skiljer människan från djuren? Och så sa vi Angeredsbron. Och där fick jag för det. Nu skulle jag inte flytta för någonting i världen. Jag har aldrig känt mig snyggare. Det här är på topp alltså. Jag älskar att bli ompixlad. Att få bli snygg och känna sig fräsch. Och det är underbart. Hej Nelly! Hej! Jo, det är bra. Själv? Ja, bra. Ja, härligt. Det ser fin ut som vanligt. Alla fogar i huvudet. Mm. Jag tänkte jag skulle lägga på lite makeup. Mm. Och nu vet jag ju vad jag ska göra så nu går det väldigt fort. Skitbra. Jag hämtar grejerna. Ja, gör det.
Seja, det är en tjej som jobbar på Grand Parfumeri och hon hjälpte mig med min sminkning för vignetten och hon ska även hjälpa mig nu. Ja, om du vill se riktigt bra ut i showen imorgon så ska jag ge dig det bästa tricket och det är lösa på fransar. Då går du rätt igenom kameran, blicken blir intensivare. Kattögon. Kattögon, alla kan ha lösögonfransar. Det blir så stor skillnad. Om du tittar på mig. Och det här vita limmet, det blir helt genomskinligt när jag har torkat. Så det är bara nu som det är lite vitt. Har du någon som kan hjälpa dig att sätta fast dem? Ja, Smilla är duktig på sånt. Är Smilla duktig på sånt? Wow. Framtidens makeup-artist. Jag tror inte att du kommer kunna klara mig för att be hjälp hos Milla. Nu håret känns superbra. En liten annan färg som jag hade den förra gången. Så att det just känns super. Och jag är jättetaggad till imorgon. Absolut. Hej Nelly. Hej Nelly, det här var Strike Company bowlinganläggningen som du var igår. Jag har lite tystare grejer, men vi har fått en problem med alla våra barn så de fungerar inte och vi vet inte när de kommer klara så vi måste ringa in en elektriker som ska fixa det. Oj, det var inte alls bra. Jag är nog ledsen, jag kan inte komma imorgon. Nej okej, när jag fick ett samtal av Strike Company där jag skulle ha min intervju måste sitta och spela. Men de hade sina på sundiga vanor som behöver en elektriker och så vidare. Så att det var inte alls för att bli stippergrinning när de satt där. Ja, tack för att du ringde. Ja. Ha det så bra, hej. Ja, tack. Nu har jag lite panik. Vad tycker ni om programmet? Kommentera här nere och glöm inte att prenumerera på kanalen.